Tjena tillsammans, det är roligt lite tillbaka här med en ny video. Och idag tillsammans är det alltså dags, det är torsdag idag. Och vi har slutat topp 100 i Weekend League. Så om ni inte sett min recap får ni gärna gå in och kolla den innan. Så får ni även kolla mina förra rewards förra veckan, om vi kanske lika bra, för att de var rätt sjuka. Det är nog min sjukaste packöppning någonsin, tror jag. Så de får ni gärna gå in och kolla innan ni börjar den här videon. Annars, om ni redan sett dem och sett recapen, så kommer vi alltså topp 100. Vi slutade topp 100 hela världen igen. Tre gånger back to back nu. Alltså fått topp 100 tre gånger i rad, vilket känns skönt. 29 alla gånger med. Borde kanske fått 30 den här veckan, då jag förlorade min enda match på straffar mot Dr. Erhano, som ligger 11 på Global Series Leaderboards. Alltså han ligger 11 i världen. Bästa 11:e spelaren då i hela världen, som har fått mest points ifrån turneringar och sånt. Men vi börjar med att kolla på filmen. Den här... vi kanske bara kan kolla på de här spelarna. Vi har ju de här spelarna som är de bästa liksom. Messi, Suarez, Griezmann, Gené, Safi Cazorla. Så har vi även Timothy Swiss i Superliga. Jag tror dock jag kommer få ett pack med bara BBVA-spelare i. Så det är nog rätt lugnt. För att även fast de här korten ser rätt sjuka ut. Och om ni vill det, så kanske jag kommer streama mina matcher på Xbox också. För jag funderar på att köra Xbox också. Bara för att få in content till er helt enkelt. Så vi har alltså Messi, Griezmann, Suarez som är de liksom topp 3 man vill ha. Och sen så är det inte jättemycket. Alltså det här Team of the Week spelar ju egentligen ingen roll, för det är fortfarande lika dåligt som det brukar vara nu då inte några stora ligor är igång fortfarande. Men i alla fall, vi börjar med att hoppa in i mitt lag. Det här är alltså mitt lag. Jag kommer alltså sälja Timo de Regia och köpa in Erwin van der Sar. Och så kommer jag även byta plats på R9 och Schulli, som alla sagt. Men det är inte många inte förstår då, det är att om jag spelar så här i game, då får inte Van Dijk full cam. Då får han bara 7, han får 8 sen om jag har en rätt tränare till honom. Men om man gör så nu att jag fixar Van der Sar, då får ju Van der Sar en holländsk länk med Van Dijk, vilket gör att alla får full cam. Så jag kommer förmodligen göra det. Jag kommer köpa Van der Sars 89. Ivan tipsade mig om den, och jag vet att alltså innan Ivan tipsade mig om det, så visste jag att det var många som använder hans 89, för den var tydligen bättre, eller mer OP då. Och så kommer jag försöka att kanske få in någon Primark on Moment. Jag kommer förmodligen uppgradera R9 till hans 96 och även byta ut Maldin mot Rio Ferdinands Prime. Så det är ungefär det vi kommer göra. Om jag får något riktigt bra, då kommer jag nog försöka få typ Viera Primark on Moment kanske. Men vi får se lite beroende på vad vi får. För jag tänker inte att jag kommer få någonting riktigt, riktigt bra nu. Eftersom att mina rewards förra veckan var det sjukaste jag skådat. Alltså på länge. Det var riktigt galet. Jag kan ha fått best rewards av alla som slutade topp 100. Om det inte var någon som slutade eller fick typ Lewandowski och Royce i samma pack eller något sånt. För att det packar bland annat en ikon. Och några fina spelare till som kostar rätt mycket. Det är därför jag har det här laget just nu med Timo, Ronaldo, R9, alla de här bästa spelarna liksom. Så vi hoppar in i det i alla fall. Vi börjar med Division Rivals Rewardsen. Där vi har rank 3. Jag spelar inte Rivals, så vi slutar alltid rank 3 på grund av att vi spelar Weekend League där man får poäng. Så frågan är vad vi tar idag. Jag tror vi kommer ta Tradable-packsen faktiskt. Ett 50k-pack och ett 35k-pack kommer jag ta från Division Rivals. Och sen har vi även ju för Champions-belöningarna. Jag kommer bara hämta de här korten först. Alltså för Champions-belöningarna där vi slutade topp 100 då. Så vi kommer göra så här. Att vi slutade alltså 82 i hela världen med 29 vinster och helt okej skill rating faktiskt. Så det är inte lätt att komma topp 100. Alltså jag ser att det är många svenskar som har svårt för det. Jag och Ivan, jag tror jag och Ivan var, och Sacke också. Jag, Ivan och Sacke var de tre som fick topp 100 när veckan, tror jag. Vi kommer göra så här först, att vi avslutar där. Och så kommer jag bara gå in och visa leaderboardet, för Ivan ville nämligen annat alltså den här helgen. Kolla här. Han slutar en position före mig, Ivan. Och här har vi ju de jag kompisar med. Vi har Sacke bland annat, Ivan och jag. Hortigus också och Afro. Så det var, oj, sorry till Afro och Hortigus. Men det var fem stycken som slutade alltså. Fem stycken svenskar som slutade topp 100, vilket är fint att se. Ni ser ju här 229 liksom. Det räcker inte för att få topp 100. Du måste ha bra skill rating med. Så nu hoppar vi egentligen in till playpixen tycker jag. Jag hade inte tackat nej till en Griezmann. Messi, Suarez. Det är typ de tre som är nice. Ben Yedder också. Ben Yedder vet ni ju att jag har väldigt, en väldigt fin kärlek för. Han är en fin spelare alltså. Okej. Santi Cazorla eller Parejo.
eller Hermoso. Jag kommer ta Cazorla för han är lite snabbare än Parejo. Parejo har tyvärr bara 60 pace, vilket inte är super super bra. Så vi börjar med Santi Cazorla, vilket är en helt okej första playpick. Andra playpicken då, Marc-André Ter Stegen. Jag packar faktiskt Sarabia i häromdagen. Men han här faktiskt ser bra ut. 5 star weak foot, 4 star skill move, 3 CG, 96 uthållighet, 80 spänst. Han här ser bra ut alltså. Jag kommer ta honom bara för att. För att jag hade velat testa honom. Jag kommer kanske testa honom på Xbox. Försöka bygga ett turkiskt lag där. Oh, Piqué 96, det där är bra. Det där är riktigt bra. Onaikoro, ni ser ju det är nog många fina spelare från turkiska ligan alltså som finns att köra med. Jag kommer ta Piqué dock, 96 rated, vilket är perfekt för SBCS. Och även sista då. Nej. Diagne, Ter Stegen, Jesus Navas, Canales eller Gunok. Jag kommer ta Ter Stegen här för att han är 93 rated målvakt. Så inte de bästa playpicksen, men inte det värsta, absolut inte. Så nu har vi alltså bra packs i store. Vi kommer börja med att öppna de här lite sämre packen då. 50k-packet först och sen tar vi 35k-packet. Sen tar vi det sjuka packet till sist. Ingen åker till från 50k-packet, är man förvånad? Nej. Viviano, okej, okay. Okej. Okay. Viviano, I feel you man. I feel you. Alltså, ja, inte det bästa, absolut inte det bästa. Jag vet inte liksom. Det var riktigt dåligt alltså. Riktigt dåligt. 35k-pack nu då. Okej. Kristensen alltså. Oh boys, det där var inte det bästa. Vi får också bara 200 kopack för vi slutade inte topp 75. Jag tror man slutar topp 75 då får man 300 kopack. Så alltså 200 kopack nu, let's go. Walk out då. Walk out, let's go. Blå då. Ja då, blå. Jag trodde det var Messi alltså. Jag ska inte ljuga för jag trodde det var Messi alltså. Argentinska flaggan. Jag väntade bara på högerytten. Men vi får Sosa. Sosa, kan vi få något mer i packet då? Något mer i. Sterling 87, helt okej. Han lägger vi ut, vi lägger även ut Sosa. Alltså, sen var det ju inte jättemycket mer att hänga i julgranen än alltså. Men vi fick faktiskt nästan Messi, om man kan säga så, nästan. Så helt okej. Snabbt, eller diskade vi dem. Vi har inte fått något riktigt bra än, så vi väntar ju till det här ultimata Timo Thyssen-paket. La Liga, let's go! Walkout då. Nej, ingen walkout nu från 100k-paket. En bor i alla fall, helt ok då. Brasilien, högerytter, Chelsea, Willian, 84. Inte fiskam heller faktiskt. Vi kommer inte få någonting bra mer antar jag. Nej, det här var inte något bra pack. Ser jag nu. Vi diskardar allt där. Nu är det alltså det bästa packet då. Här kan man få Messi, Suarez, Griezmann. Jag vill ha uruguayanska, franska eller argentinska. Då har vi gjort rätt mycket profit alltså. Kom igen då. Woo, let's go. För det är liksom bara spelare från La Liga sina där uppe. Kom igen då. Franska, uruguayanska eller argentinska? Spanska. Mittback, Piqué. Det var nästan det jag tänkte med alltså. Inte någon av big boysen får vi inte idag. Men vi får Gerard Piqué, 96 rated. Jag vet inte hur mycket han går för. Det är ett bra kort faktiskt. Det ska jag inte sticka under solen med. Det är ett riktigt bra kort. Han är väldigt lång också. Bra på huvudet. Men okej, okay. 300k. Vi har även Jordi Alba också. Det här var nog inte det. Alltså, okej, okay. Vi har nog gjort en 2 mil i alla fall tror jag.
Nej, kanske inte ens det. Jo. Eller? Genu mikkostan 100k bid. Ish 100. Parejo. I alla fall, en typ. Vi har nog gjort en 2 mille på den här packopningen bara i alla fall, tror jag. Det är jag rätt säker på. Det kanske inte i och för sig, jag vet faktiskt inte. Det är rätt svårt att veta nu. Men! Vi vill bara tacka till dig som har kollat på den här videon. Om ni vill se mig streama Xbox och lite PS4 så får ni gärna skriva det ner i kommentarerna. Så hörs vi egentligen i nästa video allesammans. Ha det bra nu allesammans. Hejdå.